Hej och välkomna till Halmstad stadsbibliotek och den finalen i vår personalläsecirkel. Personalen pratar pesten, som vi fyndigt nog kallar den. Idag ska vi prata om den sista tredjedelen av boken och vi ska försöka sammanfatta lite och vad har vi lärt oss av boken eller vad tar vi med oss av den. Det är sånt som kommer att hända, men vi ska börja med att presentera oss. Håkan, ja, säg vad du heter. Jag heter som sagt fortfarande Håkan. Och det här är Gertrud. Och jag är Elisabeth. Och jag heter Jeanette. Ja, nej men vi har bestämt att vi ska låta Håkan sammanfatta den här sista delen av boken. Ja, du sa att det var en tredjedel, det är väl nästan halva boken. Så det är ett tungt uppdrag det här ska jag säga. Men jag ska försöka fixa det. Vad som sker är ju att tiden går och pesten är fortfarande håller staden i sitt grepp. Det går mot höst, det går mot jul. Och man kan säga att pesten når sin klimax. Och sen i början på det nya året, och då har gått ungefär ett år sedan utbrottet, så klingar det plötsligen av ganska så snabbt. Och sen har berättelsen utspelat sig under ungefär ett år och då är pesten borta. Men borta, frågetecken. Den är kanske aldrig borta, och det är ju intressant som vi hörde alldeles nyligen på medierna att covid-19 enligt WHO kanske aldrig kommer att försvinna, vilket inte är så dramatiskt därför att det gör ju inte andra virus heller. Eller HIV eller något sådant. Sen händer ju rätt mycket med de personerna som är med i boken. Det händer flera avgörande saker vad det gäller prästen, vad det gäller Tarot och vad gäller Rieu och andra. Så det liksom slås ihop, men det kanske vi inte måste gå in på i detalj. Nej. Det är väl ungefär det. Ja, nej men när vi avslutade förra gången så utlovade vi, då hade vi en cliffhanger, för då lovade Gertrud att vi skulle prata mer om hjältebegreppet i den här boken. Så måste vi uppfylla detta löfte till lyssnarna. Jo, vi pratar ju då om att Rieu, som är huvudperson i den här boken, om han är en hjälte eller inte, det är ju en del som vill tillskriva honom den rollen, men han värjer sig väldigt väl mot just det begreppet. Han är som vi sa redbar och han fullföljer sitt kall. Och sen så tyckte jag det var väldigt intressant att han utpekade en annan, och ifall man nu tvunget behöver en hjälte i den här berättelsen, så pekade han på en av de minsta som ironiskt då heter Grand. Och han är ju lite löjlig kan man tycka. Han har blivit övergiven för han är så väldigt långtråkig och han har väldigt svårt att finna sina ord. Men ändå så envisas han med att försöka skriva en roman. Och han har bara kommit till den första meningen, men den har han å andra sidan omformulerat ett antal gånger. Och i den här delen så har han kommit så här långt att den heter: En vacker morgon i maj red en smärt amazon på en praktfull fux fram genom Bois de Boulogne's allé som prunkade av blommor. Och man kan ju undra varför Rieu och kanske berättaren och kanske författaren pekar på den här lilla människan som en hjälte. För att det är ju lite grann så att några av våra personer, de har ju högre mål. De kämpar för att tänka att det här är ett prov på min tro, att kunna uthärda den här pesten. Och andra försöker att bli helgon utan att vara religiösa. Och några försöker kanske fly från pesten, eller de kanske till och med trivs i den. Så det finns väldigt många olika sätt att vara. Men just hjältemodet är ingenting som Rieu vill lyfta fram, utan mer att vara människa. För det är en också väldigt mänsklig och humanistisk budskap som jag har fastnat på i den här boken. Att vara människa är inte att vara perfekt. Det är kanske bara att kämpa på. Ja, det är ju lite grann i linje med det, alltså existentialismens innebörd, så att säga. Det här är ju en absurd hjälte i någon mening, den här Gran. Alltså, varför håller han på med det här? Men han gör det ändå, liksom.
Så det är den lilla människans absurda livstillvaro som beskrivs där. Det är ju det händer ju en del saker här. Bland annat så är det ju, tar ju Camus upp det här med liksom trons förmåga att hjälpa eller inte hjälpa. För den här patern Panelo är ju en rätt viktig figur i romanen. Och Camus får vi utgå från i icke-troende. Det var liksom en grundbult inom existentialismen. Han höll ju ett flammande tal tidigare i boken som vi har pratat om. Och här händer ju någonting med honom när det här lilla barnet dör. Domarens lilla pojke som går under de förfärliga plågor. Och på något vis så hämtar sig inte riktigt prästen från detta liksom. Så det är liksom någon sorts tron hjälper inte, så läser jag det. På en sida här så säger den här Panelodo att vi måste kanske älska det vi inte kan förstå. Och så svarar Rieu, nej pater, sa han, jag har en helt annan uppfattning om kärlek och jag kommer in i döden att vägra älska en skapelse där barn torteras. Mm. Så den livshållningen liksom avvisas i någon mening kan man säga, och det tycker jag han gör på ett väldigt snyggt sätt. För han dör ju sen också omedelbart nästan. Ja, när han liksom när han tappar sin liksom sin tro så faller han offer för pesten. Men jag tänkte på det som Gertrud sa, det här med att han, även om han är löjlig och man förstår att det kanske aldrig blir så bra, det här att hans grans skriver mödor. Och det här att jag tänker på ett annat ställe i boken som jag på något vis associerade till, och det här det mot slutet också, att alla delar smärtan, alltså man får bära det på olika sätt och hantera det på olika sätt, men alltså det finns något grundläggande och det är att vi delar det allihopa. Det är läkaren Rieu som säger det, nu tänker jag läsa det högt, att det fanns inte något enda av hans lidanden som inte samtidigt varit de övrigas, och att detta var en fördel i en värld där smärtan ofta blir så isolerad. Att just i den här pestsituationen, det tycker jag, det kan man också associera till vår tid, hur vi har det nu, att, att alla delar smärta lika på olika sätt. Jag tyckte väldigt mycket om ett parti där som jag tyckte stod ut lite grann. Jag kommer ihåg också att förra cirkeltillfället så efterlyste du en djupare liksom beskrivning av personerna. Hur de liksom var. Och det får vi ju faktiskt i det här talet när Tarot berättar om sig själv för Rieu, och det slutar med att de går och simmar tillsammans. Ja. Och det tycker jag är en sån jättevacker scen, hur de låter havet omsluta sig och de tittar upp mot stjärnorna, och det har liksom ordlöst binder de dem väldigt tätt tillsammans. Jag håller med dig där, Jeanette, det är en liten höjdpunkt i romanen, därför att allvaret finns runt omkring dem, men de lyckas liksom frigöra sig en kort stund från döden och allvaret, och det är kanske en förutsättning för att orka med, att det är liksom en epifani nästan, en inomvärldslig sådan, och just som du sa att de omsluts av vattnet och de säger inte så mycket, utan de, och det här bär de med sig sen. Sen faller ju Tarot offer då för. Ja, det var tråkigt. För pesten. Medan Gran blir ju sjuk men klarar sig, om ni kommer ihåg. Och då har han ju bränt sina papper, säger han. Men sen återfår han livskraft. Nu börjar jag om. Ja. Han börjar om igen alltså. Ja. Det är också den här Sisyfos-grejen. Precis. Är det inte då han säger att han stryker alla adjektiv? Ja, det gör han. Ja, det fanns ju mycket att stryka, för det var ju ganska tryffigt. Och han skriver till den här kvinnan som han tidigare var gift med. Så att han kommer ut på andra sidan med bättre än man var förut nästan, skulle man kunna säga. Och sen den här andra personen som vi, är lite, som vi har funderat en del över, den här Cotard då. Han blir ju bortförd liksom. När pesten klingar av så blir han ju hämtad. Nästan lika, kan man säga, halvförsynt som när K i processen i början blir hämtad.
och sen försvinner. Sen vet vi inte vad som händer med honom. Liksom. För han hörde till dem som, du pekade på det tidigare, som ju har levt upp liksom, av flera skäl då, under pesten. Ja, han hade ju skott sig på dessutom, sjukdomen, så det var väl inte grundlöst att han bortförde. Nej, men, vi vet ju inte själv. Nej, och det fanns ju någonting bakom där, antyds ju tidigare, och förstår vi sen att han har begått någonting som inte är helt enligt lagens mening, så att säga. Och nu får han, nu är det payback time för Kotar. Vad säger ni om det här med att Rieus hustru avlider på sitt sanatorium? Hur tolkar ni det? Hon har ju haft en sån perifer roll, så jag har inte tillmätt henne så stor betydelse. Han har, vi vet ju ingenting om henne överhuvudtaget, medan att hon är sjuk och långt borta. Och han blir ju inte så förvånad. Han tar ju väldigt, det är ju med hans mamma som bär in det här telegrammet som kommer. Och så går hon tillbaka för hon ska ge budbäraren några mynt. Ja. Och då under tiden så har han läst. Och det är ju ingen stor scen, ingen... Det verkar som att han har liksom väntat, förväntat sig. Menar du att det är någon symbolik i det ju, som har undgått oss? Nej, det tror jag inte. Men det är ju intressant att han befinner sig i stormens centrum. I pestens rike och överlever. Men hon dör av någonting annat. Och det visar liksom att det kan man också applicera idag. Att andra sjukdomar pågår ju. Det är ju inte så att det bara är covid-19. Utan det är ju en massa andra sjukdomar. Som fortsätter att skörda liv naturligtvis. Cancer och massa annat. Och att man kanske inte ska glömma att det finns ett annat. Det finns annat än pesten, så att säga. Men annars spelar det ingen roll. Men mer än att hon är en av de där som är på avstånd. Liksom, och så. Men det är ju inga heta... Det är ju inte som den här journalisten. Han tycker ju aldrig något hett för henne direkt. Så, utan han lämnar oss ovetande om det, helt enkelt. Men även om inte Rieu är hjälte, så har han ju tagit på sig ett väldigt stort ansvar för pestens bekämpande och också för de andra människorna. Så att han har varit tvungen att liksom förhärda sig, tycker jag. Och det är endast ibland som han kan liksom släppa fram sina känslor och så. Och det tycker han gör ofta när han pratar bland annat, i alla fall med Grand. För han är den som kan liksom öppna upp honom på något sätt. Han är liksom mjuk, och då börjar han prata ändå om sin hustru som han saknar och så. Men det är väl någon slags pris han ändå får betala för att vara den som ändå har mycket ansvar i den här staden. Det är sant. Och för att återkomma till det här hjältebegreppet, så avvisar han ju själv den etiketten. Men klart att texten gör ju ändå till hjälte, så att säga. Och samtidigt... så är det han som har skrivit texten. Och det står någonstans det här. Han är väldigt... Vad skulle du säga? Nej, men att han är väldigt noga med det här, att han vill liksom vara ett objektivt vittne, att han inte ska liksom brusa ut med starka känslor, utan att det är den här återhållsamma stilen som han... Han hade sålunda goda förutsättningar att kunna återge vad han sett och hört, men han vill att göra detta med all önskvärd återhållsamhet. Han har i allmänhet bemödat sig om att inte skildra andra ting än de har sett, att inte tillskriva sina medbröder i pesten tankar som de i själva verket inte måste hysa, och att endast begagna de dokument som slumpen eller olyckan låtit falla i hans händer. Ja. Det är också någon sorts liksom, att Camus pratar själv där hur han har skrivit boken. Men det kan vara ett svar på varför han är återhållsam även när han skildrar sin... Vad tyckte ni om det här berättartekniska greppet att sent i boken avslöja att det är Rieu som håller pennan? Men det kanske inte, inte helt överraskande, men i alla fall... Nej, men jag trodde faktiskt inte det. För att från första början så låg det hela tiden hos mig, vem är berättaren? Alltså det... Jag ville ha ledtrådar och jag trodde nog att det var någon som inte var själv var med i berättelsen. För jag tyckte att det var att han beskriver sig själv i tredje person kändes liksom inte så trovärdigt. Men det är ju ett intressant grepp såklart. Och att han vi blir ju ständigt påminda om att han fanns där. Och att han syftade på någonting som ännu inte hade hänt. Och han gjorde sig påmind med jämna mellanrum. Precis. Romantisk ironi kallas det detta. Är det så? Och det är ju... Jag tänkte på någon bok jag talade om när vi hade det här vårens böcker. Där min kritik var att författaren i fråga liksom...
skrev ut så mycket och allting var jättefint eller jättehemskt och så. Det här, ja, är, ju, det här är raka motsatsen. Ja. Så att säga. Det här kunde ju beskrivits med många adjektiv, om man säger så. Ja. Förfärliga, alltså, ja. Men man låter liksom, den här objektiva stilen gör ju att det fastnar på ett annat sätt. Va? För man skulle liksom inte klarat av att läsa om uppstötningar och bölder och oerhört explicit. Ja, klarat av, klart man hade gjort, men ni förstår vad jag menar. Det här lite indirekta berättandet är ju mycket effektivare. Men vissa scener var ju ganska explicita, som pojkens dödskamp. Ja, den är ju väldigt... Som var plågsam att läsa. Den var mycket plågsam, men det kunde varit liksom mycket mer... Och det besparar oss författarna, det tror jag faktiskt gör boken starkare. Mm. När de partierna kommer så träffar de ju hårdare. Ja, och hanteringen av alla, när dödstalen exploderar, så är ju möjligheterna till en värdig död och begravning omöjliga att uppfylla. Ja. Det går inte. Nej, och de där scenerna, det var väl lite tidigare boken i och för sig, men där de forslar bort de döda liksom, och får hela tiden utvidga. Ja. Det går tåg på natten. Det, där fick man ju klar känsla av liksom, transportet till Auschwitz och sådär ungefär. Det, det ligger väldigt nära tiden. Va? Så att det var en obehaglig... De var visserligen döda, men det ekade ändå av de erfarenheter som vi hade. Bara hur de fick flytta också gränserna för hur de hanterade de här döda kropparna. För till slut blev det ju stora massgravar. Ja, de mer och mer så att säga, ovärdigt. Därför att man kunde inte helt enkelt... Ja, men jag tycker man kan dra en parallell, inte just kanske i själva liksom begravningen och så, men att vi ständigt måste påminna oss om nu när folk dör i så stora antal, att de här siffrorna som ständigt rapporteras om dagligen, att det här dygnet har så och så många dött, att bakom varje siffra så är det faktiskt en människa. Mm. Att det har ju både vi själva fått påminna oss om och även rapportören. Mm. Absolut, och det är ju, och samtidigt är det ju så att detta sker ju varje dag, även utan pest eller pandemi. Men då tänker man liksom inte på det. Så det här, det här är en påminnelse på att vi faktiskt är dödliga. Mm. Memento mori, som vi ska säga en fin. Ja, men precis. Det är ju så. Glöm inte att du ska också dö en dag. Nej. Och det är ju det som jag tycker någonstans att boken är ju liksom en också, förutom en skildring av en pandemi eller en pest, är det ju också en skildring av hur det är att leva, så att säga. Mm. Både att den blir det och också att den liksom är så ohygglig, så att den lämnar ju aktuella pandemins dimensioner bakom sig och blir mer symbolisk då, som är en fråga om liv och död. Ja, och hur ska man uthärda att leva i en meningslös värld? Mm. Alltså patrons lösning håller inte, utan... Nej, men jag har en som har en lösning, så är den här den gamla astmatiken som jag återvänder till flera gånger, som verkligen har det jättejobbigt med sin astma. Och, men han sitter och räknar ärtor och flyttar dem från den ena byttan till den andra. Och det gör han i början av boken. Och han gör det för han får besöker honom här i slutet också. Och han är så förnöjd. Ja. Och det måste ju vara... Nej, men vi var inne på det lite tidigare, det här med att liksom förhålla sig till och ändå göra något uthärdligt av det. Ja. Om det så är att flytta ärtor. Ja. Och vi har också den här gubben som spottar på katter. Mm. Och som då i sin förtvivlan inte har några katter att spotta på. Och han återkommer mot slutet, för då börjar katterna komma tillbaka. Ja, liksom. Och då kan han återuppta. Det är också lite av det här. Det är lika absurt som att flytta ärtor liksom. Mm. Så det är olika aspekter av uthärdande. Ja, men när vi är inne på det då, för jag blev lite överraskad med den här skottlossningen, den här väldigt dramatiska scener där. Ja. Men är det, ska man tänka då att, det är, att alla kan inte uthärda det här och göra något meningsfullt av det meningslösa? Och... Så kan man nog tolka det, ja. Nu blir han ju snart häktad. Så att Cotard har ju inte... Han har ju inte sitt livsrum kvar nu när freden börjar lägga sig och friden. Så då kommer ju hans liv tillbaka till honom som de var förut, och hans skuld. Mm. Vad han nu har gjort, det vet vi inte riktigt. Men jag tyckte också att det var lite grann intressant i den andra halvan att man börjar tänka lite mer på andra världskriget då, som man inte gjorde i början. Nej. I första halvan så tänkte man, va? Hur kunde man tänka att det här var någonting som hade med andra världskriget och den tiden att göra? Medan i andra halvan så får ju pesten lite andra dimensioner. Och jag tycker han, Tarot, har vi inte nämnt så mycket i det här avsnittet nu. Och att
han försöker ju att vara helgon utan att vara religiös. Mm. Han har någonting han måste kompensera för, och han likställer ju pesten med en sinnesstämning eller en inställning till livet där man faktiskt tar sig rätten att ta andras liv. Det är en pest som han hela tiden har vänt sig mot, men för att sen upptäcka att han själv var en del av. Mm. För han har deltagit i krig. Han protesterade mot sin far då, som var åklagare och dömde folk till döden. Just det. Mm. Men istället så upptäckte han väl att det fanns inga kamper man kan vinna utan att samtidigt döma någon annan till döden. Mm. Ja, men det är ett väldigt tankeväckande parti. Det är ju på ett ytliga plan också en oerhörd appell mot dödsstraffet faktiskt. Mm. Ja. Mm. Som grep mig rätt mycket. Det är ju ja, det är väl alla motstånd till dödsstraffet. Ja, det är vi faktiskt. Det är ju sån där liksom gräns där man inte kan gå bortom den. Mm. Men vi är alla insatta i ett system, vilket gör att vi sitter fast i ett system. Det är väl det jag menar också. Ingen kan undgå liksom, hur bra man än försöker. Så är det någon som råkar illa ut i alla fall. Ja. Kanske. Eller tänker du till och med att någon dör av det? Ja, ja, men att vi liksom, jag menar, även om vi, även om man är motståndare mot en del saker, så är man ju i ett sammanhang där saker och ting görs och tillåts. Mm. Och man kan ju inte gå undan och bo i en stuga i vildmarken. Vi är alla i ett sammanhang, så att säga. Så att, men jag tycker det var en väldigt stark appell. Mm. Och just att det var hans pappa som han fick sådana liksom förändrade känslor inför. Han hämtade sig ju aldrig, det blev aldrig detsamma igen. Det blev aldrig detsamma, nej. Och han, för honom blev ju Dr. Röös mor väldigt viktig. Det var ett fint avsnitt, tycker jag. Mm. Ja, hon är väldigt återhållsamt fint skildrad på något vis. Mm. Det verkar vara en mamma som låter sonen, hon är lite orolig som mamma ska vara, men... Men hon finns där ändå. Mm. För egen del är hon inte orolig. Nej, men hon är tillräckligt gammal. Då har man ingen anledning för oro då. Men hon är orolig för sin son. Mm. Ja. Hon tycker han ska ta lite vila lite och åka upp i bergen. Några dagar. Det hade han sannoliken behövt. Ja. Mm. Ja. Jag hoppas han får tid till det, den här boken. Ja. När man säger sitt slut. Ja. Ska vi ha några, vill vi säga några slutord liksom om vår läsning, eller var det något annat som pockade? Nej, jag skulle nästan vilja citera slutraderna. Får man göra det? Där hade jag mitt finger, då får jag ta något. Ja, för jag tycker att det är väldigt fint skrivet. Han, gör du det? Han säger så här. Medan, för nu är det ju glädje och gammal, alltså det är festlighet och de har det bakom sig. De betraktade det som en seger. Ja, som en seger. Medan Rieu lyssnade till glammet som steg från staden påminner han sig att denna glädje alltid var hotad. Ty han visste det som den jublande skaran var okunnig om och som man kan läsa om i böcker. Nämligen att pestens basil aldrig vare sig dör eller försvinner. Att den under decennier kan slumra i möbler och kläder. Att den tåligt ligger och bidar sin tid i sovrum, källare, koffertar, näsdukar och pappersluntor. Och att den dag må hända skulle komma då pesten, människorna till olycka och varnagel, och nyo skulle väcka sina råttor och sända dem ut att dö i en lycklig stad. Mm. Väldigt, väldigt fint slut alltså. Ja, verkligen. Mm. Och det är kanske så det är. Vi kanske får som sagt vänja oss vid det här covid-19 och corona. Ja, och överhuvudtaget vänja sig vid att vi vet inte, vi har ingen koll. Nej. Det är det metafysiska. Ja, och att liksom sända ut råttorna för att dö i en lycklig stad. Ja, det är väldigt... Staden, det tänker man inte på. Alltså, det tänker ju alla under pestens gång, att tänk så lyckliga vi var. Mm. Och så funkar det. Så tänker man ju inte själv liksom. Nej, inte när det pågår. Nej, inte när det pågår. Utan det första det är borta, då blir man varse att man faktiskt var lycklig. Mm. Fast var man det? Ja, det är liksom allt det här med tillbakablicken och nostalgi och allt sånt. Mm. Men det är ett fenomenalt, fint och lätt nedtonat slut. Mm. Men de skulle trots allt bli lyckliga en tid. Ja. I alla fall. Men det är också väldigt fint hur han räknar upp liksom alla ställen som hästen kan ligga och bida sin tid. Ja, och till och med pappersluntor. Mm. Ja. Tänk på biblioteket, så mycket papper och luntor. Och hur ser det ut hemma? Är det dags för fredagsstädning? Jag undrar hur det låter i den nya översättningen. För jag tycker det är så fint.
då pesten människor till olycka och varnagel. Ja. Varnagel är ju ett, hoppas inte det är borttaget, det är ju ett sånt fint uttryck. Ja, väldigt fint. Det är också bida tycker jag. Ja, bida är... Ja, där hör man det. Allt för sällan. Vi måste nog kolla upp. Ja, det får vi göra. Ja, det skulle vara spännande att läsa den faktiskt, för att när vi har den här är så färskt. Ja. Vi kan spela in lite extra material. Ja, just det. Nej, men jag tycker om att han använder väldigt en del ålderdomliga ord i den, för att det är ingen svår text att läsa. Nej. Så den där nyöversättningen tycker inte jag är helt nödvändig faktiskt. Nej. Jag har ett favoritstycke här nu, bortsett från slutet, just det här att när man tänker tillbaka på hur det var tidigare. Nu lever ju vi då i coronans epicentrum. Och att man... Alltså det känns... Man har en lätt overklighetskänsla hur vi bara för ett halvår sedan levde. Och det beskriver han då i boken så här. Det är apropå en fotbollsmatch. Som att man får inte spela fotboll då. Han försökte så gott han kunde frammana minnet av linimentlukten i omklädningsrummet, de fullpackade läktarna, de färgglada tröjorna ute på den rödgula planen, citronerna man förfriskade sig med efter halvtid eller läskedryckerna som stack de uttorkade struporna med 1000 uppiggande nålar. Ja. Nej, som fotbollsintresserad så är ju varje dag en smärre. Ja, för mig är det mer symboliskt då. Jag förstår. Jag förstår, jag tar det. Lustigt nog för min kära hustru brukar ibland påminna mig om att vad bra du har tagit det här ändå. Det här är ju ytterligt ytligt, men det är ju sådana små saker som gör livet ändå lite guldfärgat. Så tänk att jag... Du tar det med fattning. Ja, jag har tagit det med fattning. Vad ska man göra? Nej. Det finns jag inte hoppas mycket. Du inte slutar som Cotard. Nej, man får hoppas. Löper amok. Nej, jag försöker hålla mig. På norra vägen. Ja, nej. Nej. Uff, nej. Då får du hellre göra som Gran. Ja. Stryka adjektiven i det. Ja, jag får göra det. Gertrud? Jag håller lite på det. Du håller på det? Ja. Det finns så mycket i den här boken och... Jag tänkte vi skulle kanske säga någonting om vad boken hade gjort med oss. Skulle vi göra det? Ja, men gör det. Ja, men jag tycker så här att i början så var man ganska nära den här verkligheten som vi befinner oss. Men sen så tog boken oss lite längre upp på ett annat plan, lite mer symboliskt plan. Och det tycker jag är, om man nu inte räknar ärtor så skulle man faktiskt kunna läsa lite fler böcker om man ändå har tid, tycker jag. Och jag tycker att det är bra att den går liksom förbi den här verkligheten vi befinner oss i och liksom gör något annat utav den. Det skulle vara ganska tråkigt om den var väldigt lik det som händer nu. Mm. Och så att jag är väldigt glad att jag har läst den här boken nu faktiskt. Mm, ja. Ja, men... Det finns ju väldigt mycket att hämta i den och många aspekter. Och jag var väldigt förtjust precis när du var inne på det här fantastiska partiet när de ger sig ut och simmar där. Jag tyckte det tog mig väldigt mycket. Mm. Men det finns ett annat ställe där vi var inne på Rieus mamma, men där han beskriver liksom relationen till henne och hur svårt det är med kärlek. Så mina sista ord i denna sak vill jag citera. Han visste vad modern tänkte och att hon i denna stund älskade honom. Men han visste också att detta att älska en varelse inte betyder stort. Eller åtminstone att ingen kärlek någonsin är stark nog för att finna sitt eget uttryck. Därför skulle hans mor och han alltid komma att älska varandra under tystnad. Mm. Ja, det var fint. Ja. Mm. Ja. Ja, men ska vi stänga butiken för idag och tacka varandra för de här väldigt givande samtalen. Mm. Och så kanske vi återkommer med någon annan bok i högsta hugg. Det vet man inte. Nej. Men för idag säger vi tack och hej. Tack och hej. Tack. Hej då. Tack.